start till vänster 5 och vänster 6 över kranen ner. Fem, fyra, tre, två, ett, start! I vänster 5, 80, vänster 6 över krön, höger 5 plus extra lång, nyper 4 plus, höger 5 plus extra lång, nyper 4 plus 80, 4 plus 80. Vänster 6, höger 5, minus över krön. Höger 5, minus över krön. Till höger 5, minus. 80. Vänster 4, minus. Till höger 6. Vänster 4, minus. Till höger 6. Höger 5, minus över krön. Till vänster 5, minus 100. Vänster 5, minus. Sten inner 80. Litet krön till höger 6. Ner till vänster 550 förbi vägskäl. Vänster 5 över litet, krön 80. Höger 6 över litet, krön 100. Höger 600, höger 4 minus halvlång 300. Höger 4 minus halvlång 300. Sen är framme en höger 2 minus. Höger 2 minus till litet, krön förbi vägskäl 80. Vänster 5 över krön 120. Vänster 5 minus upp 80. Se upp, öppen vänster etta i krön. Öppen vänster etta i krön. Vägskär lucka 100. Höger 4 plus. Höger 4 plus till vänster 5 minus 40. Vänster 5 över krön, se upp, hårnål höger. I vägskäl, sten inner. Hålnål höger i vägskäl, sten inner. 80. Vänster 6 till vänster 5. Vänster 6 till vänster 500. Höger 4 plus litet krön 50. Vänster 5 minus över litet krön 80. Höger 3 plus 80, höger 3 plus 80, vänster 2 plus nyper något, vänster 2 plus nyper något. Till höger 5 över krön. Till vänster 4 plus, till höger 500. Höger 6 över krön, till vänster 660. Vänster 4 plus 120, osynlig höger rätta i vägskäl. Vänster 4 plus osynlig höger etta i vägskäl, Kings 400. Och sen ett litet krön bara, 120. Och sen ett krön, 450. Och sen här framme är det vänster 2 plus, se upp, träd inner till mål. Vänster 2 plus, se upp, träd inner till mål. Till mål, 200. Men där kan du inte släppa av bara. Där kan du inte växla upp.